Till 1946 på England. Och en liten bit till. Så där, du blir perfekt. Tack, tack. Är detta hönaste bilen, den vackraste kvinnan, den kanske snyggaste hunden som poserar runt den vackraste bilen? Här har vi större Volvo. Om ni ser skärmarna här framme och grillen, det är mycket. Ja, taxi. Här kommer en mer taxi. Okay. En sån här bil blir i varje fall i mina ögon aldrig omodern. Det här är den bilen som fanns med. Så ska jag be att ni kör fram en liten bit så vi kan få fram de andra. Och sen kommer ni tillbaka och ställer upp er på prisbanan här. Klara, färdiga och... Två varv, det är ingenting. Man kan leda stort efter två varv och ändå kan det Cadillac, tror jag. Alltså vann årets Gärdeslopp. Det är min pappas bil och farfar hade den innan, ja. Innan min pappa då, så att sen 1942. Det är tragiskt att det är jättesjukt, va? Och jag fick veta det i sin igår kväll, så att jag sa, då åker jag väl hit då. Och det är så här att Leif hälsar till alla sina supportrar och alla gäster som har och besökt våra restauranger. Hope to see you next year also. Next year? Yeah. Won't come too soon. Thank you. Here we go. I help you. Up we go. Up we go. Yes.